Е, не го, драгица, копче, на паче те се. Па е гвиден. Е гвиден, да са. Torsdag kväll den 24 juli år 2014, byn Zaplanska Toponica, i hjärtat av Serbien, tidigare forna Jugoslavien. Vi vandrar ner för backen här från min kusins Ladja till kusinen Batica. Dra. Här har vi en ödetomt. Här är min mor Radda och min kusins fru Brankica. Och där uppe har vi två tanter. En av dem, hon i ljus tröja, är min mors barndomsvän när hon var i sina ungdomsår för 40 år sedan. Da nas tika Mika, kako je peru tvojega masirao, da ga povrati u život. Зелена.
Och här har vi den här platsen. När vi åkte förbi här i augusti 2012, när jag åkte tillbaka till Sverige. Vi hälsade adjö till min mors syster. Kuto radi? Pa je dan ako hošt. Pa ja mi se jedan. Dobro. Mamo smeta. Pa da ti još pa da se ti još. Pa se ti još. Pa se ti još. Mali, kako se zoveš? Aj, pozdravi nas svi. E. Kako se ti zoveš? Gaga. Iz Čekmi. Iz Čekmi? Jeste. Pozdrav vam svi. Dobro. Här har vi en liten utställning av plogar för traktorer, lustigt nog. Här har vi någon slags maskin för. Det ser ut som en skördetröskmaskin.
Море, волне, що мусло пирати, воно, мой брат. Дойдемо з кола, так на пану не мог краще козову потрапити. А вона коли, що то я, я богата, що я бужувані вниз, на ручку і на трасі. А вона не сошу. І сада, видиш, та я лепо прикрапив. En gång i tiden, någon gång på 70-80-talet, så var här byns centrum. De har flyttat det längs den här gatan. Det här är transformatorstationen. Det här huset till höger var data, utbildning i datorer. Vill jag minnas när jag var här 2006, någon som berättade för mig. Nu är det väl, jag vet inte riktigt vad, någon slags förråd. Evo. Ja sam sad ću ti kaže. Rada. Na ulica Kole unuka. Zlatkova. Zlatkova. Alo. A to je na Gordanu Jordanu unuka. Ja na Gordanu. Jasminina. Jesu. Jasmina. Da, bom. Nisam je unuka. Ne. Jasmina je tjerka Gordana. Da se razumimo. Tako ti na objasnim se. Det här är Huvudgatan i Toponica, Zaplenska Toponica, inspelad torsdag kväll den 24 juli år 2014. Mm.
Är det någon som har en fin gräsmatta? Det här är byn Så. En gång i tiden kunde man fiska här med händerna. Nu är det väl... Här måste man ta rensa upp rejält. Annars som avlopp. Numera. Här kommer en lastbil med leveranser till den lokala byhandeln. Roligt att de har ordnat upp här inför ingången till Hussein Battles tomt. Planterar lite träd, gräsmatta, blommor. Pa, prirodu! Prirodu, kao tebe! Ti si sad priroda!
Så, här bor min kusin Batica. En brevlåda. Till höger har vi hans trädgård. Ovanför har vi Batikas stuga. Då var det klart, slut.